Okay. Jävla elbil också. Vad i helvete? När vi åkte till Borgboda. Vi hade ju inte mer än ut från Uppgruppen och så upp där Kickan bor. Som nog ju. Och då tog en sån. Och då siktade hon upp där med solglasögon och hatt. Kommer jag inte ihåg vem det var de visade. Hon kunde nog inte sett lite gladare ut.
det. Och det visste inte jag då när jag tog kortet. Nu kommer en lille bit. Det här är det. Nej, jag behöver inte. Det för jävla människor. Sandvind. Vi går ju upp fart i svängen. Jag tror att polisen står där borta. Jag tror att vi stoppar en landsväg. Känner du igen en packad om du ser den? Ja. Kan vara det. En grabb som åker ståndsmässigt. Vänna runt. Det är fan inte dåliga. De två kan inte höra till krusningen. Nej. Det är fan dåliga. Ja. Thank you.
vart som att plocka in lika många är där. Det var hon. Jag tror det. Alltså, jag såg bara håret, du vet. Kan det vara den svarta här? Nej. Nej. Det är ingen plats med det. Det är roligt. Jaha. Sens gamla fru var det som åkte det. Alltså. Lila hår.
Vad var den då? Nu åkte ju den beige kraschen. Ja. Ringer du på dig eller? På mig? Ja. Jag hörde någon hackte. Ja. Nej, du går från den. Alltså det? Ja. Suspekta de där vännerna, det är inga bra fordon. Jävla horambulans. Jag blir lite tveksam varje gång jag ser det. Fan är inte Reidars kompis. Reidar och de käkar ju alltid där nere lite förut. Du vet det jag ska på imorgon va? Mm. Det går inte att komma med en sån vet du. Det får ju vara en gammal hög. Ja. Så vet jag tveksam om man ska blåsa i sån där jävla foam i och så köra en sväng och se om det håller. Ja. Men sen ner i stan där vet du, som är passagerare på. Ja. Jag vet inte fan om det håller. Jag vill säga att jag var på Kappahl.